God morgon och välkomna till en ny vecka och en ny vlogg. Om ni undrar vad jag gör här så är det kräm för finnar. Så att vi inte jag har yoghurt här eller så. Hur som helst, idag så fyller en av mina bästa kompisar år, Emma. Och ni ska följa med mig när jag åker och köper en present och när jag träffar henne senare på kvällen. Vi ska ses vid Hornstull och eventuellt kommer vi även bada, men vi får se. Jag tänkte jag ska berätta lite kort om hur jag och Emma känner varandra. Vi träffades på vår praktikplats, jag tror det var 2008 eller 2009. Och sen dess har vi liksom bara hängt ihop. Men jag kan ju säga att Emma inte tyckte om mig från början. Men vi lärde känna varandra och sen så var vi liksom som piff och puff. Alltså det är verkligen så varmt idag. Min termometer här i bilen visar 32 grader. Jag ska åka och servera för att jag har tagit reda på vad Emma önskar sig. Vi vet, vi är ju typ 26 år gamla. Men ändå så brukar Emma göra en önskelista och det gör jag faktiskt också. Som jag brukar ge till min familj när jag fyller år. För att jag tycker att det är så mycket enklare att få någonting som man verkligen vill ha än att få någonting som folk bara gissar sig fram till att man ska tycka om. Framme och jag har ju lagt bunnar redan den, så att det här kommer ju gå jättesmidigt. Prova presenten inhandlad. Nu ska jag väl faktiskt gå till Sia hund och katt här. För att köpa en kylväska. En kylväst till Sion. Jag ska se om jag hittar någon, för vi har tittat på en från Hurta. Ja, här är den. Kylväst. Kylsele. Oj, nu ska vi se vilken storlek han ska ha då. Han ska ha M eller L. Hur långt har du kommit? Jag går av nästa, för bussen var så full så jag kommer inte på den. Jaha, men jag har precis parkerat. Alltså Stockholm är ju så fantastiskt fint just nu. Emma väljer att stå på solsidan för att hon har varit på kontoret hela dagen. Och jag bara, men jag går i skogen. Vad fin du är! Hej, grattis! Hej, tack så mycket! Vi är på Tanto och ska hitta någon lämplig plats att sätta oss där vi kan äta kräftor också utan att någon ser oss. Det blir lite svårt. Det är typ en myr. Ja. Nu ska jag ta en födelsedagsbild här då. Är du redo? Okej, kolla. Birthday. Nu ska vi se om de är godkända. Det här är ju det roligast. Det är mer motivet än vad det är fotografen som det är fel på. Jag får så jävla inget för den i vattnet. Jag fick aldrig. Och kolla, den kan gå under. Emma, innan vi äter så ska du få öppna en sak. Är det till mig? Ja, det är till dig. Jag försökte gömma dig så fint så att du inte skulle se. Vilken mat. Åh, gulligt. Nej, visste du om det? Ja, jag skrev där. Jag bara, kan jag få? Ja. Vad heter det? Åh, jag kan jag få hennes önskelista? Det är så fint. Varsågod. Alltså det här är så gott. Det var en riktigt bra födelsedagsmiddag. Är du nöjd? Lyxig. Lyxig. Och vi har till och med ankor som sällskap. Det är så gott. Hur har din födelsedag varit då, Emma? Lyxigt med att bli bjuden på middag och kompisar. Ja. Och rätt skiva. Och bada. Och sola. Jävla nice. Det var min bästa födelsedag. Och vi är nyktra. Allt är med. I och för sig ingen ovanlighet. Nej. Ses vi på nästa födelsedag då? I november. Kan inte ha en superstor fest då på en båt? Det gick ju bra sist. Åh fan. När Emma fyllde 23 så hade hon fest i sin pappas båt. Och det var en spritfest alltså. För att vi skulle vidare på, vad var det, till Wall? Eller V? Min efterfest, eller min huvudfest var på Wall. Ja. Eller Storkompaniet eller något sånt där. Och jag kom alltså inte ens till min egen fest för jag mådde för dåligt. Så dagen efter... Mådde för dåligt? Nej men alltså det var ju hemskt vid trauma typ. Du var ju också Men alltså dagen efter när vi vaknar, vi var aspackade. Då ser jag liksom att alla i liksom på Instagram flödet eller vad det var,
anser jag har varit på min fest. Men jag var inte där. Nej. Ja, det var ju tur att alla andra gick. Nu har jag varit och hämtat Zion från Dennis också. Så att nu är alla mina händer fulla, så det här blir ju så skakigt. Jag köpte ju två storlekar eftersom att jag inte visste vilken han ska ha. Så nu ska vi prova den. Vi börjar med den största. Jag är så trött. Några timmar i solen tog verkligen på mina krafter. Jag vill även passa på att tacka för att ni har tittat den här gången. Så ses vi om en vecka.